Underbart. Idag ska vi tala lite om vad som händer i Mellanöstern och vad som håller på att hända. Lite om profetior. Jag ska försöka ge en liten politisk beskrivning av vad som händer. Kanske inte det som man hör i vanliga medier. I Sverige är media i stort sett vänsterdraget. Det är omöjligt eller nästintill omöjligt att få nyheter som inte är vänsterdragna. Och det har en viss effekt på vilket sätt man rapporterar saker. Som gör att det ger en bild av någonting som kanske inte stämmer med vad andra nyhetsmedier förmedlar. Nu är det jag tänkte säga då, jag kommer inte ta ställning till Mr. Trump eller Netanyahu om de är bra eller dåliga, bad guys eller bra guys eller gudomliga eller inte överhuvudtaget. Så glöm allt sådant. Jag ska fokusera på att förklara lite vad som händer, vad som faktiskt har gjorts och vad som händer och försöka koppla det med lite bibliska profetior. Därför att vi är på väg någonstans. Bibeln beskriver att vi är på väg någonstans och vi har varit på väg under många, många år någonstans. Och någonstans så måste det här någonstans landa. Någonstans, och någon gång så måste det ju hända någonting för att man ska hamna där Bibeln säger att vi ska hamna. Och hur det ska gå till har ju spekulerats i tusentals år och spekuleras än idag. Men vi ska först innan jag ger en politisk beskrivning om läget titta på en profetia som vi hittar i Jesaja. Och där är Jesajas 19 kapitel. Så jag gärna följa med mig dit om du har en bibel med dig eller en app så kan du slå upp Jesaja 19. Den här Jesaja, han föddes lite innan 740 före Kristus, men han var verksam under ett antal kungar mellan 740 till 686 före Kristus. Så skrev han ner profetior som han upplevde Gud. Så det är en ganska lång tidsperiod som ni ser. Det är 60, nästan 60 år, 54 års verksamhetstid då han skrev ner den här profetian som finns i Jesaja bok. Så Jesaja bok är ju en samling profetior som täcker en lång tidsperiod i händelseutvecklingen som var då. Och i 19 kapitlet så är det här om, 19 kapitlet handlar om hur Egypten ska förgöras. Egypten på den tiden var en stormakt som man kunde få hjälp av. Det var en dominerande influens samtidigt som persiska riket började växa fram. Persien och medie-persiska riket började växa fram som en stor makt. Och det här profeterar då Jesaja om bland annat. Och då i vers 18 så säger han så här som är ganska fascinerande då. På den dagen ska det finnas fem städer i Egyptens land som talar Kanaans språk och som svär vid Herren Sebaot. Här säger han att det här, när det här händer så ska det finnas fem städer som är judiska i Egypten. Och som kommer tillbe den Israels Gud och tala deras, alltså hebreiska. Det är fascinerande. Och så lite namn på den. Och så på den tiden, vers 19, ska ett altare vara rest åt Herren i mitt i Egyptens land och en stol åt Herren vid landets gräns. Så att mitt i Egypten så ska det resas typ ett altare, någonting som är en judisk symbol och så vid gränsen också någonting judiskt. Och sen är som mest fascinerande då så kan man då att de ska tjäna Gud och så vidare då. Så om vi läser då ner så de ska hemstraffa Egypten och så bla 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 så kommer vi ner till vers 23. På den dagen ska det finnas en banad väg mellan Egypten och Assyrien. Och det Assyrien, assyriska riket som är på att växa fram, det är dagens Iran, Irak, Syrien, Libanon. Det skulle vara ett jätterike då som ska växa fram. Det ska finnas en banad väg, en fri väg mellan Egypten och Assyrien, typ mellan till Damaskus och vidare in till Teheran kanske. Så det ska finnas en banad väg. Assyrierna ska komma in i Egypten och Egypterna in i Assyrien. Och Egypterna ska tjäna Herren, alltså Israels Gud, tillsammans med Assyrierna. Det ska bli en allians med Israel mellan de här.
Och Egypten ska tjäna Herren tillsammans med Assyrien. På den dagen ska Israel vara den tredje vid sidan av Egypten och Assyrien, en välsignelse mitt på jorden. Herren Sebaot ska välsigna dem och säga: välsigna var Egypten, mitt folk, och Assyrien, mina händers verk, och Israel, min arvedel. Så här är ett enormt löfte om att en dag så ska det här som då är Mellanösterns stora bild, så att säga, vara Guds. Och mitt i det här så ska det finnas folk som tillber Gud på judiskt vis. Är ni med? Det är fascinerande. Lite av det här upplevde Jesaja. Han upplevde lite att det hände faktiskt. Han levde ju, alltså han verkade på 686, eller vad sa jag? Något sånt då. 689 före Kristus är den här, ska först att den här kartan är då, som ni ser här då, så detta är Assyrien som har ett jätterike. Det här är ju Iran, Irak, Syrien, och så har du Libanon, och så har du Israel, Jordanien och lite ovanför Saudiarabien och så här då. Det var ett jättestort, och så gick det ena ner här, som de trängde ena ner långt ner i Egypten här. Detta här gröna tillhörde Egypten, detta tillhörde Assyrien. Det var långt ner, så det gick ju en banad väg här emellan, en handelsväg där, men det hände då, delvis. Men det hände inte hela vägen, därför att det som är intressant med profetia, och det här måste jag liksom förklara innan vi går vidare. En profetia är som en trestegsraket eller en femstegsraket, den uppfylls flera gånger. Och när den uppfylls nästa gång så blir det ett större genomslag för det som har sagts. Till exempel så när Joel profeterar att unga män ska ha se syner och drömmar och att de ska profetera och så vidare, så föll anden på pingstdagen, och då säger de att detta är uppfyllelsen av Joels profetia, säger Petrus bland annat. Och sen så faller då anden i Azusa Street början av 1900-talet, och en enorm väckelse, karismatisk väckelse, bryter ut över hela jorden till följd av detta. Ytterligare en uppfyllelse av det här. Sen kommer ytterligare en uppfyllelse av det här, nämligen när tusenårsriket bryter in och när vi har ryckts upp. Men vi ska inte gå in på det idag, för är vi inte här. Amen. Det är rätt så skönt, kan jag säga. I alla fall, så att det finns en slags uppfyllelse av allt det här i flera steg då. Det som händer nu i Mellanöstern är fascinerande, därför att i Israel så pågår det enorma protester, kan man säga. Landet är mer polariserat än någonsin. Daniel hade här en utmärkt predikan om USA, det är också att det är mer polariserat än någonsin. Det är så i USA, det är så i Sverige håller på att bli det. Det är väldigt polariserat i Israel, det är väldigt delat i Israel, det är otroliga splittringar. Och det som är intressant med Israel, det som händer i Israel, händer i kristenheten några år senare. Det som händer i Israel fysiskt händer ett par år senare i kristenheten. När landet enades 1948 blev till, så blev det vågor av väckelse, helande väckelse och annat, som upprättelse av helande. Precis som landet återupprättelse, så blev det en helande väckelse som gick fram över världen i många, många delar. När Jerusalem blev återigen under Israels välde 1967, så kom den enighetsrörelsen på riktigt igång inom kyrkan, den ekumeniska rörelsen, men även den sanna andliga enheten växte fram som en följd av det som hände då. Och nu är det splittring på gång. Det är bara ett intressant iakttagande. Är det mer intressant? Det här visste inte jag om. Det här hämtar jag från Lars Enarssons nyhetsbrev. Det här var ju jättekult. Alltså, det är fantastiskt att se att Bibeln har ju ett mönster i det mesta. David plus Salomo regerade 73 år tillsammans under ett enat land. Vad hände sen? Det splittrades i norra och södra delen. 10 stammar avföljde, blev en jättedelning efter 73 år. Sen under Maccabeetiden så var det Maccabeerna, så var det en drottning som hette Salome Alexandra. Tillsammans regerade de i 73 år. Vad hände sen? Romerska ockupationen. Tjoff! Är ni med? Nu är det 1948, det är 72 år sedan. Det nytt år blir i september nu, judiskt nyår, börjar 73 året, börjar den september, 29-30 september, den klockan 18 där.
nyårsafton för det nya judiska året, som innebär att då är det 73 år sedan nationen bildades. Vad vet vi vad vi väntar, men det är bara att ha som ett bra tips med sig i bakgrunden. Jag tycker det var lite intressant i alla fall. Så vad händer under ytan i Mellanöstern? Jo, det är väldigt intressant ur ett profetiskt perspektiv. Ni vet, förra administrationen i USA, Obama, han fick till en kärndeal, eller vad som kärnkraftsdeal, eller vad man ska kalla det, med ett avtal, kärnavtal med Iran. Där var Iran då tillåts fortsätta utveckla kärnkraft, och Iran hävdar ju desperat om att det är med fredliga syften. Vi ska bara ha kärnkraft. Vi vill ha billig ström. Varför man nu behöver det i ett land där det finns sol dygnet om, vill jag säga. Ja, det är en annan sak. Vilket fall som helst, det gjorde han. Den administrationen som var under Obama fick till det här. Det här skedde någonting i det här arabförbundet som fanns då. Eller som finns. För att ingen av de länderna som har en annan inriktning än Iran, alltså det här är ju klassiska problem, det är ju större än sunni och shia muslimer, det finns fler inriktningar. Och Irans nationalgarde eller revolutionsgarde är ju ultra-religiöst. Alltså det är ultra-religiöst styrt med sharia-lagar som de vill genomföra på riktigt, precis överallt. Och de har producerat många saker här i regionen, så att länder som inte har den inriktningen, ingen av dem tror att Iran talar sanning. Är ni med? Ingen av dem tror att Iran kommer att nöja sig med kärnkraft, utan de fruktar att Iran ska göra verklighet av det de hela tiden försöker göra på olika sätt. Att nämligen bli den dominanta stormakten i området med sin syn på islamismen, hur islam ska tolkas. Och de använder gärna kärnvapen för att klara av att få till sin tro överallt. Saudiarabien är livrädda för Irans utveckling av kärnkraft, för det kan leda till kärnvapen. Iran och Saudiarabien bedriver ju krig med varandra på många områden, till exempel, och de i Jemen ligger väl under där, eller inte det? Vi tittar på om de har en karta här. Vi tar en till. Samma en karta här. Vi ser här. Så att Saudiarabien, här i Jemen, Iran, här nere i Jemen, är det fruktansvärda krig och ett inbördeskrig som pågår. Och där Saudiarabien pumpar in vapen, amerikanska vapen, in hit. Använder det här för att pumpa sin sida. Iran och sin sida styr en annan sida. Och de för ett krig, inte i Iran, inte i Saudiarabien, men länder runt om krig. Och de försöker komma, liksom, de har två olika inriktningar. Saudiarabien har en helt annan inriktning än Iran. De har inte alls samma inriktning inom islam, utan de är dödsfiender. Det är viktigt att förstå. Varför förstår man inte vad som händer varandra? De är verkligen emot varandra. Och de för krig hela tiden på olika sätt. Iran för ju mycket krig i Irak. Irak är en katastrof idag. När USA rosade ut därifrån och lämnade för att bli demokratiskt, så gick ju iranska paramilitära och undergrupper in i Irak och tog över många områden. Var vi också fick ISIS och andra sådana här saker som har blommat upp. Al-Qaida kommer ursprungligen från Saudiarabien men har en iransk inriktning, till exempel. Du har de här Al-Nusra, alla de här som finns i Afrika, som finns i Sudan, som finns i Etiopien, Somalien, Eritrea. Det är väldigt, väldigt svåra områden att vara i, därför att det pågår inbördeskrig där var den här muslimska motsättningen står emot varandra, alternativt mot en annan regering, för de vill ha makten då. Mycket av det ligger bakom Iran, bakom och slåss för och stöder
för att det ska bli. De var uppe i Afghanistan och fick Afghanistan väldigt instabilt. Och vilket är än idag i Afghanistan, det är totalt instabilt än idag. Och fortfarande är det motsättningar här emellan som sker. Så vad har detta med saker idag? Jo, det har hänt något som inte har hänt sedan Israel började. Israel har av någon anledning fått fred med fredade arabemiratet. Det här är jätteintressant rent profetiskt. Därför att, om vi tar lite historia här innan vi går in på mer profetier. Den moderna staten Israel bildas 1948. Den första stora ledaren var David Ben-Gurion som styrde landet under självständighetskriget. Och när detta skedde, när staten utropades 1948, så länderna runt omkring som var då arabstyrda, jag har inget mot araber som tolkade rätt, så var de arabstyrda. Dessa länder, Iran, Irak, Jordanien, de är konstgjorda länder sedan första och andra världskriget. I princip så satt man och drog en linjal över kartan. Här ska landsgränsen gå. Och då ska man genom kulturella skillnader, genom religiösa skillnader, genom byar och städer. Så att du är på den sidan, du är på den sidan. Alltså det går inte att få fred på ett sådant sätt. Det kommer aldrig att fungera. Så det är ett konstant inbördeskrig överallt i de här områdena. Man försöker få tillbaka dominansen över det man en gång hade. Men när Israel började starta 1948 så gick de här länderna runt omkring till krig och förklarade krig mot Israel. Och de sa till alla de som idag kallas för palestinier som var boende i Israels område, eller det området som då blev självständiga Israel. Så meddelade de dem och sa så här att gå ut ur landet i ett par veckor. Åk till det som kallas Jordanien idag, Libanon idag, Egypten idag och så vidare. Åk dit ett par veckor så ska vi utplåna landet Israel. Sen när ni kommer tillbaka kan ni få ta bo i deras hus och i deras ägodelar av er. Så de anföll men förlorade. Och Israel vann sitt första blodiga slag för sin överlevnads skull. Och då uppstod då den palestinska flyktingfrågan. Vad gör vi nu? Nu har vi då ett stort antal människor som har bott här i landet, som har haft hus här, de har flyttat frivilligt för de väntade på att de skulle ta över alltihopa och nu tar äger Israel större landområden än de gjorde innan krig. Vad gör vi nu? Nu är de i Jordanien, de är i Libanon, de är i Egypten och överallt. Ur detta så föds då UNRWA som är då palestinska flyktingorganet för Palestina-frågan. Hur ska vi lösa Palestina-frågan? Därför handlar det om flyktingarna då. Och i det här så har det då blivit en muslimsk dominans, en arabisk dominans i det här organet som påverkar FN som är majoritetsstyrd av muslimska intressen. Och då är det svårt att få till lösningar, för man vill inte ha en lösning. Man vill inte ha en lösning. Det har funnits andra krig där det har varit flyktingfrågor och liknande organ har bildats inom FN. Där man har löst frågorna efter ett tiotal år och organet har lagts ner. Men UNRWA består i all evighet. Varför? Man vill inte ha en lösning. Och varför vill man inte ha en lösning? Jo, för att om man har en lösning så innebär att man måste erkänna Israels rätt att existera. Det gör man inte. Så vi befinner oss i en slags omöjlighetssituation. Och det har varit den här moment 22 i alla dessa år från 1948 när Israel har försökt bilda fred med PLO eller har de funnits olika representanter för detta när man varit i USA. Det har nästan alltid varit USA som är intresserad av att Oslo har tagit lite annorlunda. Europa har varit inblandat, men annars är nästan alltid USA som har tagit initiativ till fredsförhandlingar mellan Israel och den här andra parten då. Och då har de här företrädarna för Palestina kategoriskt sagt nej.
De har aldrig sagt ja till någonting. Det här är sånt i mina ord, alltså. Det är bara, kan ni googla det här? De har kategoriskt sagt nej. Därför att de kommer aldrig erkänna Israel. Utan tanken från början var att utplåna staten Israel, den tanken har aldrig försvunnit. Så att den finns kvar i hela systemet. Vi ska ha hela Israel, eller så får vi, eller så vi vill inte ha en lösning på frågan, för att då tappar vi mandat. När då Israel har försökt få fred med Saudiarabien, försökt få fred med andra arabländer, så har palestinska frågan kommit upp i Arabförbundet. Nej, ni kan inte ha fred med någon innan ni löser den här frågan. Det har också varit en gisslan drama, kan man säga, med själva Palestina-frågan. Det är därför det här är intressant. För nu händer det någonting som aldrig har hänt förut. För plötsligt så är inte Palestina-frågan löst. Ändå så får Israel fred med ett arabiskt land. Och det här är ett strategiskt land. Det är inte vilket land som helst. Det är inget stort land. Men platsen är jätteintressant. Titta här. Det ligger där. Iran har hela tiden försökt komma in i Syrien. De vill komma in hit här. De vill gärna ligga nära Israel där. Komma in det hållet där. Och i FN-sammanhang och allt det här så finns det som är Israel heter Golanhöjderna. Jag vet inte hur många som känner till Golanhöjderna, vad det är för någonting. Det är svårt att hålla den här stilen som ni kan se, men det är ligger där på gränsen till Syrien. Och det är en höjd, är det en ganska hög höjd, det var Genesarets sjö som gränsar till Jordanien. Den kallas inom FN-område eller FN-sammanhang för ockuperat område. Medan Israel kallar det för säkerhetsområde. Det vill säga, om det inte är under israelisk mark eller auktoritet, så det är bara till att slänga upp vanliga kanoner där och skjuta mot Israel. Det är en höjd, det är helt öppet, helt sårbart, en absolut problematiskt område. I kriget 67 eller 72, jag vet inte vilket det var, om det var, så var Golanhöjderna som tillföll Israel, och det var de var tvungna, det var där stod kriget, alltså. Hade de som kom från syriska hållet fått behålla det, så hade de svunnit slaget om Israel. Så det är ett enormt strategiskt läge för Israel. Och Iran har hela tiden försökt flytta fram. Jag har säkert sett i nyheterna och hört att det har skett bombningar i Syrien, och man beskyller Israel, men Israel säger ingenting. Och vad är det man har bombat? Eller läckt fram? Jo, det är syriska soldater, syriska förråd, syriska militäranläggningar nära gränsen mot Israel. Borta mot Damaskus och så vidare. Där har man medvetet gått in och bombat och sagt att ni får inte vara så här nära. Så Iran har hela tiden sökt flytta fram sina positioner nära Israel. Och vad händer nu? Israel får fred med det här landet som ligger så nära Iran. Dessutom är det inte bara fred, de har fått då tillstånd av Saudiarabien och Jordan att flyga med sitt flyg här över, ner dit. Vilket innebär att plötsligt så är det en riktig game changer i hela Mellanöstern. Plötsligt så finns det liksom nästan ombytta roller, därför att nu kommer israelisk militär att finnas här. Istället för tvärtom. Det här är lite intressant. Det som står på tur är Oman. Oman vill också ha fred med Israel. De har även den lilla tippen där ute. Qatar ligger här, vill också ha fred. Och så finns det en liten sån här Bahrain. Ligger en liten ö där också. De vill också ha fred med Israel i veckorna som kommer. Det talas om att Saudiarabien också är intresserade, utan att lösa Palestina-frågan.
Och då kan man ju fråga sig, varför händer detta nu? Ja, det enkla svaret är att det är val i USA den 3 november. Vad händer om Trump förlorar den 3 november? Vad händer med de här länderna? Om det kommer en ny administration som liknar Obama som säger att det är okej för er att utveckla kärnvapen, fast vi säger inte det. Vad gör man då? Man är desperat efter att hitta lösningar som gör att vi kan stoppa det. Och de länderna där vet att Israel kommer aldrig acceptera det. De kan ta skiten. De kan få skylden. De får gärna, bara vi har fred med dem, så inte de har problem med oss. Bara de går på Iran som är vår fiende, så är vi nöjda. Det är intressant politiskt läge. Ett annat intressant politiskt läge är Turkiet, som Erdogan leder just nu, har varit innan ett stort ottomanska riket dominerade hela den här regionen egentligen ner här. Och ett jätterike. Tills England knäckte det första världskriget. Upphörde den och sen blev det FN-mandat och ur detta uppstod de här länderna då. De här fanns ju inte, hette ju Persien faktiskt innan här. Som också bibliska namnet på det. Turkiet pressar också på. De har en liknande inriktning som Iran. De är lite polare där. De är inte så mycket motståndare mot varandra. När ISIS tog över här och delar av Syrien och kom åt oljefälten där inne, så behövde ISIS pengar, vilket man behöver för att föra krig. Du kan inte köpa vapen utan att betala någon. Så gissa var oljan tog vägen, som USA hela tiden får, bara ta oljan vägen. Vem förser ISIS med pengar? Jag gissar vad som hände. Ja, lastbilar gick ju härifrån till Turkiet med olja från ISIS. Så att här, de är en intressant maktfaktor också. Erdogan vill återupprätta kalifatet, som han kallar det, eller ottomanska riket, som ISIS kallar det, sitt kalifat, som man kan, vad man nu ska kalla det. Alltså, stormakt. De vill vara stormakt. De vill vara en stormakt. De är livrädda för dem. Och de är inte glada för dem heller. Det är liksom bara problem här. Det enda som de i sammanhanget som känns som en stabil faktor just nu rent politiskt är Israels förbindelse med USA. Turkiet ska vara ett NATO-land. Ska vara. Är det på pappret. Men av alla länder så inleder Turkiet handelsförbindelser med Ryssland. Och idag, så av alla länder som var fullständigt otänkbart för 10 år sedan, så patrullerar här mellan Turkiet och Syrien mot den kurdiska delen, Kurdistan, som inte finns på pappret men som finns som ett område, patrullerar ryska och turkiska soldater tillsammans. Det är helt otänkbart för ett antal år sedan. Så kartan håller på att ritas om på riktigt. Trumps administration har gjort en del intressanta saker. De har dragit sig ur Irans kärnavtal och sa att nej, ni kommer att göra kärnvapen, vi tror inte på er. Så de drog sig ur. Och hela Europa, hela världen var upplösningstillstånd. Hur kan man dra sig ur detta? Nu är det katastrof. Sverige stödjer Iran. Har ni märkt det? Sverige väljer Iran som partner. Så Trump-administrationen drog sig ur Irans kärnavtal och sa att nej, det där, vi tror inte på det. Ni kommer att utveckla kärnvapen, så att vi vill dra oss ur. Och så inför man sanktioner för att stoppa den utvecklingen. Och så har de erkänt Jerusalem som Israels huvudstad. Alla presidenter har på pappret haft en skyldighet att göra det i USA, men ingen har vågat genomföra det. Utan alla har sagt att vi flyttar fram frågan, det är som ett politiskt sätt att slippa genomföra det. Men han gjorde det, och han gjorde det på Israels Celebration Day. Så flyttade de ambassaden till Jerusalem.
Och så gör han det här som är väldigt intressant för säkerhetspolitiskt, och säger han, nej men Golanhöjderna är ju lagligt för Israel att ha, säger USAs president Trump, till allas otroliga frustration. Vilket innebär då att Israel får då enligt USA-koalitionen behålla Golanhöjderna vid vilken förhandling som helst som är strategiskt viktigt för dem. Och sen har han också deklarerat att bosättningen på Västbanken är lagliga, det vill säga det som är Samaria och Judea i Bibeln. Har han sagt att nej, men det tillhör också Israel helt lagligt. Och det här har naturligtvis väckt enorma reaktioner i världen. Allt det här bottnar i en tanke som finns i Trump-administrationen som heter Trumps fredsplan. Detta han försöker genomdriva nu, men det är snart val. Han måste visa upp någonting positivt nu för väljarna att han har gjort något bra. Och Trumps fredsplan innebär en tvåstatslösning, precis som alla andra lösningar som varit, ett palestinskt land och ett israeliskt land. Och jag vet ju att det är många kristna som reagerar och säger att det där är inte Guds vilja. Nej, det är det inte. Men det är förutsagt att det kommer att ske. Nej. Det är profeterat för länge sedan att det kommer att ske. Det står i Joels bok. Han verkar också på 700-talet före Kristus, att typ 2300 år sedan. Joel kapitel 3 och vers 1 och 2 så står det så här: till se de dagarna på den tiden när jag sliper Juda och Jerusalems fångenskap ska jag samla alla hedna folk och föra ner dem till Josafats dal, och där ska jag hålla dom över mitt folks, över dem för mitt folks, min arvedes Israels skull, som de har förskingrat bland hedna folken, de har delat mitt land. Alltså en dag kommer Gud döma allt det här och säga, ni gjorde så här mot Israel. Alltså är det förutsagt att det kommer att ske. Och vi är ju på väg någonstans in i detta skeende. För den här tvåstatslösningen kommer att ta form. Och det kommer att hända någonting i Mellanöstern. Det kommer att bli en slags urladdning av något slag. Det som är intressant är de här olika fredsfördragen som håller på att arbetas fram. Det är Jared Kushner, de som är Trump-administrationens, Trumps släkting, kan man säga, nära i sin familj, som har arbetat fram det här. Han är själv jude. Det som är intressant är, som jag sa innan, att om Israel lyckas få de här andra länderna att följa på, till och med Saudiarabien, det vet vi inte än. Nu pågår ju ett fenomenalt krig under ytan av att ingen ska skriva på mer avtal än det som har gjorts. Men får de igenom detta, då tappar ju frågan om palestinska frågan sin vetokraft och kan inte blockera någonting längre. Då kommer det hända någonting som är väldigt intressant. I Iran, och jag backar ett steg, i Iran, i Iran så finns det många människor. Jag såg ett program på TV som jag tyckte var jättefascinerande här. De var, höll till här vid kusten här, och så höll de på med en slags börs. En liknande New York-börsen med kontanter. Man spekulerar i pengar, i dollar, i Iran. Och så frågar reportern då liksom, som också hade dålig kamera på sig, du får ju inte filma, för då sa han såhär, ja men dollar, USA är ju inte liksom, de som regerar sig är ju chock liksom, så här, det får inte förekomma. Och han bara, dollar is good, yeah, dollar is very good, yes. Så USA är bra. Och när man tittar då på sociala medier och så vidare, det som kommer ut då, så finns det otroligt många människor i Iran som älskar Israel.
Men revolutionsgardet är ultrareligiöst. Så de håller ju jättemånga människor i gisslan, kan man kalla det, i ett slags diktatorskap. Som kommer att på något sätt explodera förr eller senare. Inom palestinska området så har det gjorts en undersökning nyligen i de här, det som är Gaza och det som är Västbanken och de som tillhör det palestinska styret. Där var, nu får jag vara lite försiktig med mina siffror där, men det var 60, 70 eller 80%, det var 70% någonstans. Som så här, vi vill tillhöra Israel. Så det är en majoritet som inte sympatiserar med den ledning som de har över sig. Men de vet inte hur de ska ta sig ut ur det. Det som händer här, om det här bryts upp så tappar Palestina-frågan sitt mandat. Och då kommer de palestinska företrädarna tvingas förhandla med Israel om fred. För att överleva. Det är en total game changer i hela Mellanösterns nutida historia. Det som jag tycker är intressant är att om detta går igenom så kommer inte Iran eller Turkiet vara jätteglada. Och inte EU heller. Av en intressant anledning. Föreställ dig att Israel börjar handla med Saudiarabien, med Förenade Arabemiraten och Qatar och de här, de har väldigt mycket varor. Till exempel Förenade Arabemiraten är ju skattefritt. Det är low tax country där, liksom där det blir billiga varor. Och Israel gillar att handla, de är ett handelsland. Det blir stor sak, men det som är ännu mer intressant tycker jag är att Israel har idag världens bästa och kraftfullaste övervakningssystem. Alltså deras teknologi är absolut världsledande när det gäller säkerhet. De har ju tvingats utveckla det under sina områden. Om de börjar sälja det till länder nära Iran, det är ju ett direkt hot mot Irans överlevnad som det är idag. Eller börja använda det mot Turkiet, så blir det ju ganska intressant. Och jag tror, då är det min gissning nu då, att någonstans så måste vi landa i en urladdning i Mellanöstern. Och då tror jag att vi kommer att hamna i det här. Hesekiel 38-39 handlar om det som är väldigt känt, som finns en, återigen en profet, detta är en profetia, detta är en förutsägelse att det här kommer att hända någon gång. Och det handlar om Gog och Magog. Och de här orden Gog och Magog och Rosh och de här återkommer i Uppenbarelsebokens sista avdelning. Men det är inte samma krig alltså. Det är två helt olika krig. För det är tydligt, som jag sa, det är olika uppfyllelser och det blir värre och värre. Och sista gången så blir det total katastrof. Och då är det hela världen som ska dra med sig. Alltså alla kommer att dra emot Israel en ytterligare gång. Men här är alltså att, vi ska bara läsa från 38, vers 1 framåt. Herrens ord kom till mig, han sa, du människor bara vänd ditt ansikte mot Gog i Magogs land, mot storfursten över Rosh, Mesek, Tubal och profetera mot honom och säg, så säger Herren säger jag emot dig, Gog du storfurste över Rosh, Mesek, Tubal. Jag ska föra dem kring och sätta krokar i dina käftar, jag ska föra dig ut med hela din här, hästar och ryttar, alla kläder i full rustning, en enorm skara, beväpnad med stora små sköldar och alla med svärd i hand. Så står det. Perser, nubier, puteer är med dem. Alla med sköld och skärm. Gomor med alla dess härskar. Togamaras folk från yttersta norden och alla dess härar. Och många folk har det med dig. Vi har några kända folkslag här. Perser, vet vi. Vackra kartan. Perser är ju Iran.
det är Iran. Det är Persien, det var ju Persien, Iran, Irak, det är Persien, Nubien är här nere, det har med Etiopien och Eritrea och lite Sudan, och här nere det är syr om Egypten. Kallas Nubien egentligen, Egypten gick ganska långt ner, så det som låg syr om detta kallas för Nubien förra året. I vissa översättningar översätter man till och med Etiopien, men det är större, det är så hela regionen här nere. De ska också följa med i det här tåget mot Israel. Och så ska de komma över ett land och så kommer över Israel som då har en slags lugn och trygghet, inte utan vapen men en slags trygghet. Paulus säger också att undergången eller slutet ska komma när folk lever i en form av tro och trygghet, alltså när fred och trygghet råder, men det är ju på pappret så att säga, så kommer plötsligt undergången så här, plötsligt. Det kommer att hända en slags urladdning här. Det finns en del gamla tolkningar. Jag letade reda på en gammal tolkning på vad Rosh och alla de här är. Och jag håller inte med om den, ska jag säga från början. Men jag kan ju visa den bara för skojs. Oj, kan man inte få den min? Vad hände med den? Ja, nu ser man inte Mellanöstern längre. Ja, det var väldigt tråkigt. I alla fall, då menar jag att Rosh Gog är en titel, general. Så Gog i ett land som heter en general över Rosh och så vidare. Så Magog menade de låga innan att det var då Europa. Tarsis, vilket kommer fram i kapitel 39, menar de då England, Gomor, Frankrike området. Och så då det här området, hela det här i då Rosh, Tuba och så vidare. Jag köper inte den kartan riktigt. Jag tycker den är lite sådär vansklig att se på ur bibelsk synvinkel. Det finns lite mer moderna tolkningar av det hela som jag tycker verkar mer intressant, och det är nämligen då att Rosh kan vara Ryssland, kan vara, men framförallt de här, det som räknas upp är ju Iran här nere, som vi sa, koalition här nerifrån. Du har Turkiet med dess omliggande typ Azerbaijan och alla de här som ligger här inblandade framför allt. Nu är det mina spekulationer nu. Så det här, så ni vet det, så skit på det. Min gissning idag är att om de här fredsavtalen går igenom och Trump förlorar, eller alternativt sitter 4 år till efter de 4 åren. Sittar 4 år till så händer det inte nu, så händer det efter att han har avslutat sin period och får inte vara president längre. Då kommer motsatsen till makten, och de är verkligen polariserade, det blir verkligen motsatsen. Trump, han rev ner allt vad de andra hade gjort innan, eller rev upp som det heter och gjorde sitt sätt. Nu kommer nästa administration och löser upp allt vad Trump har gjort och så gör de tvärtom. Det innebär att då kommer de att tillåta Iran, Turkiet och Ryssland att bilda en allians. Och här kommer ske en urladdning mellan de här arabiska eller islamistiska inriktningarna, där någon måste dominera på något sätt. Ingen av dem ger sig och säger att vi kan leva i fred med varandra, och har de aldrig lyckats med. Utan där är ju moskébombningar och självmordsbombare, och det är ju vardag i deras tankesätt. Det kommer inte att lösa sig förrän det blir ett krig. Och då blir det, tror jag, Gog Magog kriget kommer att bli att det här bildar en allians. Erdogan har sagt att han vill gärna dra en armé med sig via Libanon ner till Israel. Den tolkningen med Tarsis och så vidare skulle leda en stad i Libanon. Och alla de andra länderna skulle också vara här med krig då. Inte Europa. Men det står någonting intressant så här. Det står så här, i vers 10 står så här: så säger Herren, här på den dagen ska tankas lägga upp ditt hjärta, du ska tänka ut onda planer, det är det som går på Magog. Du ska säga, jag ska dra upp mot det obefästa landet, jag ska angripa dem som bor där i trygghet, alla som bor där utan murar, varken av bomar eller båtar. Ty du vill plundra och röva, vända din hand mot ödelagda platser som nu åter har bebodda, och mot ett folk som har samlats från genomfört nya Israel, alltså. Och som nu har boskap och ägodelar.
av det boende landets mitt. Så kommer då Saba och Dedan och Tarsis köpmän. Alla förstarna ska då fråga dig, har du kommit för att röva, har du kallat på dina skaror för att plundra, för att föra bort silver och guld, för att ta boskap och gods, för att ta stort byte? Alltså vad är det du är ute efter? Fråga då de länderna som inte deltar i detta. Vad är ni ute efter? Är det bara, ska ni bara plundra? Eller vad är målsättningen med detta? När det här kriget väl bryter ut, hur det nu kommer gå till och så vidare, det vet jag inte. Då tror jag att EU kommer vara stormakt. Och som kommer att vara fredsmäklare efter det kriget. Och den fredsmäklaren kommer att vara antikrist. Daniels 9 kapitel förklarar tydligt att antikrist måste ha med det gamla romarriket att göra. Det kommer att vara någonting kopplat till gamla romarriket. Och EU och Ryssland är inte vänner. Jag vet inte vad ni kan om deras gängse politik, men om man kan säga så här att Ryssland anser att EU borde inte finnas. Det är vad Ryssland anser. Kort och gott. Och det är av följande skäl. EU förespråkar något som Ryssland inte tål, nämligen fri information. Ryssland har aldrig gillat Pravda. Sanning. De har aldrig gillat det. Hela deras kultur för att bibehålla makten går ut på att inte säga vad som är sant. Och hela EUs existens är ett problem för det sättet att driva sitt land. I Ryssland styrs av en diktatortyp tillsammans med då underordnade oligarker, heter det då, de äger enorma rikedomar som då styr då via tvång presidenten. Och det går inte bra för Ryssland ekonomiskt. Det går inte bra. Det går verkligen inte bra. Ett jätteslag mot Ryssland är när oljan blev jättebillig. Det är katastrof för dem. De måste sälja sin gas någonstans. Och Tyskland har ju då märkligt nog börjat köpa gas. Och vi har ju snart en ledning som går här genom Östersjön. Som är rysk. Vi är märkliga, vi svenskar. De har jätteintresse att se till att Europa håller sig lugna och inte gör för mycket. Därför att om det här sättet att fungera i Europa med fri information och fri handel kommer till Ryssland, så kollapsar systemet. Det kollapsar. Så EU och Ryssland är inte vänner, kommer inte bli det heller, fall inte blir en total. En deras parter måste kollapsa först. Antingen EU eller Ryssland. De här två kan inte samexistera på det sätt som de gör idag. Därför tror jag att det blir en allians mellan Ryssland, Turkiet, Iran. I Ryssland stöder Iran. De har ju tagit Krimhalvön och allt det här då, för att de vill ha friläggningar här. Turkiet är deras partner. Georgien är ett problem för dem, för det är ett NATO-land. Men de har allting här runt omkring. Och så har de Svarta havet. De kan skicka ner sina grejer via Turkiet. Så de är inblandade. De hjälper Iran. Det är de som har stoppat alla möjligheter att störta presidenten där. Det är tack vare Ryssland och så är det pengar och så vidare. I Syrien, alltså presidenten i Syrien har hindrat, nu vet det här syriska kriget som var. Vilket gjort att vi har fått många flyktingar här. Det är Ryssland som har blockerat det internationellt hela tiden. Och vägrat gå med där, för att iranska intressen finns där och ryska intressen finns i Syrien. Så de har stött det hela tiden. Så därför tror jag att det här kommer att blomma ut i ett våldsamt krig. Och så här står det i kapitel 39 i Ezekiel.
Återigen så repeterar Gud verset: jag är mot dig, du går också, du förstår över års, mesel och tyber. Jag ska föra dem kring, driva dig framåt, hämta dig från landet längst upp i norr och låta dig komma till Israels berg. Där ska jag slå bågen ur din vänstra hand och låta pilarna falla ur din högra hand. På Israels berg ska du falla, du med alla dina härar och med det folk som följer dig. Jag ska ge dig till föda åt rovfåglar av alla slag och markens djur. Du ska falla ute på marken, ty jag har talat, säger Herren här. Jag ska sända eld och magor över de som bor i trygghet i kustländerna. Kustländerna är ju Gaza bland annat. Det står på ett annat ställe i Gamla testamentet att folket i Gaza ska tappa sitt hopp. Så det kommer att, det är någonting som gör att de har tappat sitt hopp. Och de ska inse att jag är Herren. Jag ska göra mitt hela namn känt bland mitt folk Israel, och de ska inte mer låta mitt heliga namn bli vanhelgat. Folken ska inse att jag är Herren, den heliga Israel. Se, det kommer, jag, det ska ske, säger Herren, detta den dag jag har talat om. Sedan ska invånarna i Israels städer gå ut och ta rustningar, små, stora, sköldar, bågar, pilar, spjut, allt och använda som bränsle till att elda med. De ska elda med det i 7 år. Det är ju inte lite. De ska inte behöva hämta ved från marken eller hugga den i skogen, utan de ska elda med rustningarna. Så ska jag ta ro från sina rövar och plumma sina plummare, säger Herren. På den dagen ska jag i Israel ge Gog en gravplats, nämligen de framtågarens dag. Alltså det är ju då, här kan man se på den kartan, det är ju precis efter Libanon, kommer in i Israel, så är det Armageddon, heter det faktiskt. Den långheten, den känner vi från Uppenbarelseboken, är en jättelång dalsänka. Och hela där kommer att fyllas med folk från den här armén, och där kommer de gå under. Man ska begrava Gog och hela hans larmande hop, man ska kalla den Gogs larmande hopstad. I 7 månader ska Israels folk begrava dem för att rena landet, så det är enormt mycket folk som kommer att dö på en enda jobb. Allt folket i landet ska begrava dem, när jag visar min härlighet ska bli berörelse för dem också. Då. Så att det kommer att bli urladdning, och där kommer Gud tillåta detta att ske, och när han kommer då locka ner de här som då vill plundra och som förstör Israel. För jag kan gissa, min tanke så här då, som inte står i Bibeln, men jag kan gissa ett par saker. Israel har utvecklat en del intressanta vapen, bland annat ett atomvapen liknande, fast det är inte ett atomvapen. Det är en neutronbomb eller något sånt där, vad man så kallar det, som dödar alla människor med den utrustningen. Den är fascinerande. Kommer en sån folkskara, så kommer de inte tveka använda det för att överleva. Då blir det enormt. Då blir det ju så här då. Jag tror att det blir en urladdning mellan den någorlunda mindre radikala islamistiska grenarna och de radikala islamska grenarna. Där i det här kriget kommer de radikala islamgrenen att gå under. Och kvar blir en något mer moderat gren. Och den grenen kommer Europa, Antikrist och Israel sluta fred med. Vilket är det vi framöver uppenbarligen. För det kommer vara möjligt. Det är inte möjligt i dagens situation, men det kommer vara möjligt då. Avslutningsvis, om man tittar på det här, så är det så att tiden krymper då Jesus måste komma tillbaka. Om man tittar på den här profetian. Israels bildas 1948. Om man tittar på vad Gud säger till Abraham: jag ska låta ditt folk vara i 4 generationer i Egypten. 400 år, en generation är 100 år gammal i det långa räknesättet. Då är 2048 den yttersta gränsen för vad som är möjligt. Förutom man bortser att de ska kunna se det enligt det ordet Jesus säger. Det är släkter som är nu ska se detta hända. Man kan inte, är man nyfödd så ser man 48 minus ett antal år som är då intressant att räkna, vad vet jag. Hur gammal måste man vara för att fatta någonting? Inte vet jag. Men det säger mig att det drar ihop sig på riktigt. Antingen så vinner Trump nu och då hålls det upp ytterligare 4 år.
någonting. Eller så förlorar han, och då är det som har tänkt komma ändå om 4 år längre fram börjar komma. Vilket fall som helst, så kryp på tiden för oss människor att välja sida. Gud, 2 Petrusbrevet 3:9-10. Herren dröjer inte med att uppfylla sitt löfte att hämta hem oss. Vilket det talar om. Jesus kommer på sjön och hämtar sitt folk hem till sig. Det är inte som han dröjer. Herren väntar inte med att dröja. Nej, han gör det med en anledning. Han har tålamod med. Alltså han inte vill att någon ska gå förlorad. Att alla ska få tid att omvända sig. Men Herrens dag kommer. Så att tiden krymper. Och Gud väntar med tålamod och hoppas att så många som möjligt ska omvända sig. Jag hörde en predikant som sa så här, jag tyckte det var så bra uttryck. Han sa så här: Jesus vill inget hellre än att komma. Han vill, men Fadern säger vänta, fler ska omvända sig. Någon gång händer det. Och när man har tagit emot Jesus som frälsare, inte bara en religiös tro, utan att man böjer sig för vem Jesus är och säger till Jesus, jag vill göra din vilja, jag vill att du ska verkligen vara min Herre, därför att du vet vad som är bäst för mitt liv. Då får man följa med när han kommer. Om man inte är med i detta så går man in i den tid som Uppenbarelseboken kallar för vedermödan. Man kan bli frälst då också. Det är ett evigt evangelium, står det i Uppenbarelseboken. Men risken är att priset är betydligt högre än det nu. Det är en reell risk. Att den situation som råder när antikrist får välde kommer vara mer dominant än vad den värsta muslimska väldet har varit för de som lever med den fångenskapen. Antikrist kommer vara betydligt värre. Så att uppmaningen är enkel. Herrens dag närmar sig. Har du det klart med Gud? Ja eller nej? Har du tagit emot Jesus som frälsare? Ja eller nej? Det är dags att vara där Jesus vill att jag ska vara. Så att vi får följa med när han kommer. Jag tror inte vi kommer att genomlida vedermödan. Utan vi, de som tror på Jesus kommer att ryckas upp. Det kommer att ge antikrist det andliga utrymmet att bli